så skriver evangelisten Lukas i kapitel 2, vers 22-40. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag, tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av manskön ska helgas åt Herren, och för att offra 2 turturduvor eller 2 unga duvor, så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon, som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet. Och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Symeon välsignade dem och sade till hans mor Maria: Detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel, och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå åt svärd. För att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Aserstam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan hade hon levt som änka, och hon var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet, utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram, och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivs i Herrens lag, återvände de till sin hemstad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet, och Guds välbehag var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Igår var det en gudstjänst i församlingsgården som heter Message Church. Jag vet inte om det var någon av er som var där. Men vi gick i alla fall runt på stationen där det fanns övningar som hade med dagens evangelium här att göra. Och för att visa att vi kan behöva tålamod i våra böner var det några ledare som hade frusit in hallonbottar i is som man då fick knacka loss eller bara vänta i rumstemperatur för att de skulle smälta fram. När vi talar med Gud så kan det handla om både smått och stort. Gud bryr sig om vår oro. Och när vi lämnar våra bekymmer i Guds händer så slipper vi bära det själv. För det som är stort för oss är inget problem för Gud. Igår efter gudstjänsten, då skulle jag åka buss till Skellefteå. Och då kom det en baklastare. Och i skopan så fanns det en åkersklippare och 4 bildäck. Och innan jag hade hunnit åka iväg
så körde den här baklastaren tillbaka över E4 och då var skopan tömt. Och för mig så blev det en bild för Guds styrka. När vi har det tungt, då kan vi be Gud komma och hjälpa oss med sin baklastare. Vår starke Gud kan bära både oro och sorg. Vi får lasta våra tunga bildäck i hans skopa. Och det kan hända att Gud vill ha hjälp med att rulla upp de här däcken i skopan. Och om vi inte vet hur vi ska göra, så kommer han att visa oss det. Allt eftersom. Vi behöver inte kunna och veta allt själva. Men vi kan lita på att Jesus vill befria oss från våra tunga bördor. Guds kraft att förändra situationer som är svåra, den är helt oslagbar. 4 bildäck och en åkgräsklippare. Han bara puttrar iväg. Det är ju helt omöjligt. Stenen är borta. Graven är tom. Och under den här gudstjänsten så var jag i det lilla bönerummet som kallas kryptan. Där hade vi möjlighet att tända ljus och skriva böner på lappar. Och vi bad där tillsammans. Och när det inte var någon annan i kryptan så läste jag lite om bön och lyssnade på en CD-skiva med en av Umeå kyrkas barnkörer. Och i det blad som jag läste om bön så stod det att det är bra att det är tyst när man ber. För att inte bli distraherad av det man ser så kan vi blunda och knäppa händerna. Och det är ett sätt att vara tillsammans med Gud. Barnkören som jag lyssnade på sjöng att alla är helt unika. Och igår var det en hjälp för mig att höra deras röster. Idag också. När man hör sånger med budskap så kan man också ta emot ord från Gud. Så det går att vara inför Gud samtidigt som man lyssnar på musik med andliga sånger. Det behöver inte vara tyst när vi ber. Vi kan be till Jesus på bussen, i skolan, när vi väntar i någon kö, när vi går ut med hunden. Hundar har förresten en jättebra luktsinne. Vet att de kan leta upp människor som inte vi ser. Och även djur, förstås. De kan avslöja någonting som vi inte vet. Och Hanna och Simeon, de såg att det var någonting speciellt med Jesusbarnet. Utåt sett så såg Maria och Josef och bebisen Jesus ut som vilken annan mamma, pappa, barn, familj som helst som kom till templet. De kom för att göra någonting som alla andra också gjorde. Som har fått sin första son. Maria och Josef offrade duvor istället för lamm. Det var ett billigare alternativ. Men fromheten och innerligheten, den beror ju inte på det yttre. För Gud fungerade enkla lika bra som det dyrbara. Hur kunde Hanna och Simeon känna igen Jesus fastän han såg ut som en vanlig bebis? Hade de ett extra bra luktsinne? Som hundar? Här luktade det gudomligt. Eller hade de en annan övernaturlig gåva? Simeon hade den helige ande som hjälpte honom. Det är en övernaturlig gåva. Innan Jesus levde så var det ovanligt
att människor hade den helige Ande. Och sedan Jesus lämnade jorden så finns den helige Ande här hos oss. När vi döps i Faderns och Sonens och den helige Andes namn så får vi den helige Ande som gåva. Så vi som är döpta har den helige Ande, liksom Symeon hade den helige Ande. Och den helige Ande vill hjälpa oss att upptäcka Jesus. Den helige Ande vill hjälpa oss och leda oss rätt. Så med den helige Andes ledning så gick Symeon till templet och fick se Jesusbarnet. Hur känns det när den helige Ande leder oss? Är det en varm känsla? Ett hjärta som slår lite fortare? Eller sker den helige Andes ledning en helt vanlig dag när vi gör våra vardagliga sysslor? Hade Symeon upplevt att han skulle gå till templet någon gång förut och väntat där utan att det hade hänt något särskilt? I så fall kan det ha varit ett träningspass för att öva upp Symeons lyhördhet. Det behöver inte vara att han hade hört fel eller missförstått, utan det kan vara bara en träning. Kom du så går vi. Fast det inte verkar som att det hade någon betydelse. Och så länge maningen stämmer överens med Bibelns ord så kan vi följa det. Det är ju ingen skada själv om man skulle råka gå till templet. Så. Genom Jesus så känner vi Gud. Jesus har visat oss vem Gud är och vad Gud vill. I Johannes evangeliet så hörde vi att ingen har sett Gud. Och då skulle man kunna tänka sig att man ingenting kan säga om vem Gud är. Alla får gissa och tro som de vill. Ingen har ju ändå sett Gud. Men bibelversen slutar inte där. Genom Bibeln så vet vi att Jesus har visat oss hur Gud är. Som Jesus var när han levde här på jorden, sån är Gud. Det berättas att Hanna var i templet både dag och natt. Hon gav sin tid till Gud. Hon avstod från att gifta om sig för att kunna leva i templet. Och hon samtalade med Gud i bön. Hanna hade gett sitt liv till Gud. Vi kanske inte kan avstå allt, men vi kan avstå till en del. I onsdags kväll så kom det 3 konfirmander och var med i gudstjänstgruppen. De avsatte en stund av sin kväll. Och konfirmanderna sa att man får bygga sin egen kyrka om man nu inte kan bo här hela tiden. Så i det liv som vi lever så vill Jesus vara vår bästa vän. Genom den helige Ande så bor Gud i oss. När vi lever vårt vardagliga liv så går Gud med oss. Och att vi tror på Gud, det kommer att märkas i hur vi bryr oss om varandra och hjälper varandra. En del människor har lätt för att bry sig om andra på ett naturligt sätt. För andra är det inte lika enkelt. Men Gud vill hjälpa oss att utvecklas och växa där vi är. Och målet för oss, det är att vi ska bli mer lika Jesus. Ibland har det hänt att människor har förstått på mitt utseende vem jag är släkt med. De har känt igen något rakt. Och en del kristna människor har också varit med om att andra har kunnat förstå att de är kristna utan att de har sagt någonting. Så då är min fråga om det går att känna igen Guds barn på det yttre. Hur ser en kristen människa ut?
När Maria och Josef kom med Jesusbarnen så såg Symeon ljuset. Symeon såg ljuset lika tydligt som om Maria hade burit ett blåljus från en ambulans eller en polisbil i famnen. Eller ett sånt där orange saftblandare varselljus. Och han reagerade på samma sätt som Symeon fick se Jesus. För han och Symeon som levde nära Gud så var det uppenbart att Jesus är räddaren, Guds son. Symeon och Hanna kände med lätthet igen ljuset i Marias famn. Och Maria bär ljuset Jesus. Och vi får också bära ljuset Jesus. Till den som behöver tröst, befrielse och hopp. Hanna och Symeon visste att det ljus som de såg betydde, här är det. Här är det något. Det här är barnet vi har väntat på. Genom profeterna i Gamla testamentet så visste Hanna och Symeon att Gud skulle sända en räddare. Och Symeon hade genom den helige ande fått veta att det skulle ske innan han dog. Och i Bibeln så finns det ledtrådar som vi får använda för att förstå vad Gud vill säga oss. Vi kan behöva bygga en stund på pusslet för att hamna rätt. I Gamla testamentet får vi veta att ett barn blir oss fött, en son blir oss given. Hanna och Symeon kan ha listat ut att en son som föds kommer att dyka upp i templet. För det var så man gjorde med nyfödda pojkar. Så Hanna och Symeon höll sig i närheten av templet. Och Gud har lovat att möta oss i kyrkan. Det är bra att vara med i gudstjänster om vi vill lära känna Gud bättre. Hanna som var i templet dag och natt hade placerat sig på ett bra ställe för att lära känna Gud bättre. Och genom att vara i templet så visade han att hon var beredd att ta emot någonting från Gud. Genom att fira gudstjänst så visar vi att vi är med i matchen. Vi är passningsbara, kan man säga i fotboll. Det är inte säkert att vi får vara med om så stora andliga upplevelser. Det kan se ut som att dagar och nätter går utan att det händer så mycket. Och träning tar ofta lång tid innan vi märker synliga resultat. Men förhoppningsvis så kommer någon att märka att Gud bryr sig om dem genom oss. Symeons uthållighet gav resultat. När han hade fått se Israels tröst var han inte rädd för att dö. Det finns någon som är större och starkare än oss. Och Gud bär våra svårigheter i sitt traktorskopa. Hanna och Symeon såg ljuset från Jesusbarnet. Och de berättade för oss att räddningen är här. Och vi har ingenting att förlora på att lita på att det är som de sa. Symeon och Hanna var pålitliga människor som levde nära Gud. Vi behöver inte vara med om allting själva heller. Vi kan lita på någon annan som säger att det är på ett sätt. Och så säger vi någonting annat.